Hej allesammans! Välkomna till föreläsningen Från tö till snö som jag och Mosa ska hålla här. Och vi ska prata då om Luleå tekniska universitet och vad man kan göra och vad det finns för utbildningar och så vidare. Yes. Ja, mitt namn är Mosa Salim. Jag är 19 år gammal och pluggar civilingenjör, arkitektur. Jag Både här i Stockholm tidigare och gick i Tumba gymnasium, så jag är ändå från området lite. Jag valde att plugga i civilingenjör, för att det var verkligen en utbildning som tilltalade mig. För Jag gick i teknikarkitektur innan och jag tyckte att det var jättekul att rita hus, så därför valde jag det. Yes. och mitt namn är Ida Wahlström. Jag är 20 år gammal och läser mitt första år som ämneslärare med inriktning samhällskunskap och historia. Och jag kommer också härifrån Stockholm. Jag kommer från Täby, så jag gick på Täby enskilda gymnasium. Det gick SamSam, vilket visar på det jag läser nu, samhällskunskap och historia. Eh, jag valde faktiskt att flytta upp till Luleå för att jag älskar snö och jag vill ha en riktig vinter någon gång. Så Luleå får ge mig det helt enkelt. Yes. Det finns väldigt många styrkor med universitetet i Luleå. En av dem är att vi har forskning i världsklass där borta. Luleå Tekniska Universitet är ett väldigt, väldigt forskningstungt universitet. Det gör även att era, era lärare kommer vara forskare, vilket gör er utbildning till världsklassutbildning vi har ett öppet klimat med våra lärare där ni kan komma in, ställa frågor, be om hjälp och de kommer alltid att hjälpa er till bästa mål. Ja, och vi har också ett väldigt nära samarbete med näringslivet och företag som ligger runt om i Luleå, men också i Sverige. På LTU så är vi väldigt duktiga på att skapa projekt och leda projekt. Var tredje kurs på LTU är projektinriktad så att man lär sig att hantera projekten och att man kan utvecklas inom det. Mm. Och i och med att vi har så nära kontakt med näringslivet och företag så kan man lätt praktisera på på olika företag. Och detta ger också ett bra bra underlag för eventuella arbetsgivare. Du kanske blir rekryterad om du har gjort ett bra eh, jobb på, på din praktik till exempel, eh, vilket är väldigt positivt. Mm. Och det ger ett bra kontaktnät också till utvärlden. Så utomlands har vi väldigt stora, många samarbete. I LTU har vi möjlighet att plugga utomlands i ett år och jag själv bor ju i eh, en del av en fyra, så då har jag lärt Känna väldigt många från Frankrike till exempel, folk från Spanien. Och jag kommer själv att försöka åka ner till Australien och plugga där i ett år. För jag vill inte vara kvar i Sverige längre. Och vi har fem olika campus i Luleå. Vi har den som är i Luleå, vi har i Piteå, vi har Kiruna, Skellefteå, Filipstad och en ny Åre. Det Nej. Vänta. Jo, det var visst jag. Jag skojade bara. Jag skulle inte bytt bild. Det jag ska säga är att ungefär 90 procent av alla som tar examen på LTU har ett jobb direkt efter examen, vilket är väldigt högt och väldigt positivt. Man kan tycka att Luleå ligger jättelångt upp, men det går faktiskt 16 plan om dagen mellan, L äh, med, mellan Luleå och Stockholm, vilket gör det lätt att ta sig till Stockholm men också närliggande orter. Eh, jag själv som kommer härifrån Stockholm och jag har åkt hem tre gånger under den här terminen. Väldigt, väldigt smidigt. Mm. Nu är det du. Tillbaks. Bara. <laughs> Vi har också i Luleå en av Sveriges mest jämlika också. Vi har 49 procent av våra studenter i tjejer och 51 procent i killar av 15 000 studenter som sträcker sig ut på 130 olika utbildningar. Mm? 130 olika utbildningar. Yes. Vad pluggar du? Du pluggar arkitektur, eller hur? Ja, vi har som ni ser många civilingenjörsutbildningar. Arkitekturutbildningen som jag valde pluggar vi mycket, till exempel historia inom arkitektur. Vi får lära oss mer om antiken, hur det är och vi får lära oss att rita också från grunderna. Hur du håller i en penna som en arkitekt, hur du ritar ett hus som en arkitekt och även hur du bygger ett hus i små modellformer. Lite om studentlivet. för att, att plugga på universitet är ju inte bara att sitta och läsa böcker, att studera, räkna matte och sådär, utan det finns också ett liv utanför. Och studentlivet i Luleå är väldigt varierande. Vi har otroligt många olika studentföreningar som man kan välja att engagera sig i. Man kan välja att engagera sig i jättemånga. Eller så kan man välja sig att engagera sig i noll och bara gå på de evenemang som finns och som studentföreningarna gör. Den här första bilden här. Ska vi se av vart pilen är? Där är den. Här ser vi mig och några klasskompisar tillsammans med våra fösare. Fösare är våra faddrar under de två första veckorna eh, av vår utbildning, så de hjälper oss att hitta på skolan. Att ja, få lära oss känna nya människor, att bara liksom känna oss som hemma när vi kommer dit. Och den här perioden heter nollperioden och pågår ungefär två veckor. Det är inte bara att man lär känna sin klass, utan man kan också gå på allmänna föreläsningar om Branding you till exempel. Vi har en jättebra föreläsare som heter Tim Foster som pratar om hur man kan utveckla sig själv och sig själv som Eh, som... Vad heter det? Som eh, person och varumärke, heter det. Eh, sen här till exempel, jag är med i studentförening och det kallas ett sexmästeri, så att vi ligger under en sektion. Så att jag är med i juridiska föreningen sexmästeri och vi gör evenemang för de som går rättsvetenskap. Främst då, då vi gör också evenemang för alla studenter på skolan. Här närmast så håller vi på och planera en julsittning till exempel där vi ska laga vår egen mat och bjuda på. Det här gör att man får en väldigt nära sammanhållning med olika typer av människor och olika eller människor som går olika program då ingen av oss går samma program faktiskt. Det här gör också att man lär känna folk på andra delar av campus och inte bara de som läser till till, till exempel lärare. Och Mose kanske vill berätta lite. Det är om. inte bara att du är i universitetet och gör olika event som är anordnat av studenter och universitetet, utan det finns till exempel paintball som man kan gå och spela. Det finns laserdoom, det finns bowling, biljard och en av de största grejerna. Nästa. Ja, förlåt. Det finns också skidor som är jättekul att göra där som anordnas då av universitetet, men den tar dig upp till. Till Kiruna Riksgränsen ja. och åka skidor. Ja, så du får åka dit i några dagar och ha så kul med dina vänner bara. Precis. Sen har vi här eh, lite ord som eh, elever på LTU har tagit fram och så har vi då tagit och eh, markerat de som vi tycker stämmer in bäst på våran studietid i alla fall. Och om vi börjar med gemenskap. Gemenskapen i universitetet är underbar. Jag har lärt känna Ida utanför studentambassadör, för vi hänger med varandra allihopa. Jag har lärt känna jättemånga inom eh, rättsvetenskap. Även om jag går i arkitektur så behöver det inte betyda att jag endast hänger med min klass och har kul med dem, utan vi alla kan sitta med varandra och ha en underbar tid. Och sen har vi valt närhet också. Och det man kan säga med närhet är lite mer det här att campusområdet ligger en bit utanför Luleå city, vilket gör att studentbostäderna och campus då ligger en bit utanför så man får en lite familjär stämning. Att det är typ bara studenter som bor där i närheten, vilket också gör att man lär känna andra studenter, sina grannar till exempel eller. Eh, och så vidare. Och sen är det bara en bit in med bussen till Luleå City där vi har de här restauranger och shoppingupplevelserna som man behöver. Och man kan också åka in till Luleå City för att till exempel under vintern nu, gå på isen, vilket är en jättefin grej. Bara gå ut på isen och se naturen och se bara norrskenet vilket är ett måste att göra i Luleå. Och bara ut i skogen. Väldigt fint. Ja, precis. Här var det jag tror att du ville visa, med skidorna. Yes. Vi har mycket att göra. Utanför skolan, skidor som är cykel och sen så studentmiljön. Att kunna sitta i skolan och bara fokusera på sina studier och att ingen ska störa dig. Det är en jättefin grej som jag tycker att man kan göra i LTU, som var jättesvårt faktiskt att göra i andra universitet. Mm. Och sen så ser man ju här att det är ganska mycket friluftsbilder också. Och eh, med det vill vi visa att vi har, eh, vi har ett gym på skolan som heter STIL. Och på STIL så finns det massa olika föreningar som man kan engagera sig i, eh, till exempel STIL Alpina som, om man gillar att åka alpin. STIL Volleyboll om man gillar att spela volleyboll. Och känner man att nej, men det finns ingen stilförening som som passar det jag tycker är kul inom sport så kan man ska, eh, skapa sin egen studentförening inom det. Vi skapade en för basket och jo. spelade där som var jättekul faktiskt mm. och fotboll. Trevligt. Ja, besöka Luleå tekniska universitet. Man kan göra på lite olika sätt. Antingen så kan man vara student för en dag, vilket betyder att du kommer följa en student som läser ett program som du är intresserad av på en vanlig dag på universitetet. Och här får du också resersättning och lunch som ingår. Man kan också besöka oss genom ett studiebesök. Då kan du besöka oss i grupp. Med ett skräddarsytt program. Då då. Sen minikurser. I år kommer vi ha dem den 12 till 13 mars 2019. Man provar på studier på universitetet. Man får liksom en liten miniupplevelse av hur det är att plugga på universitetet och då speciellt på Luleå tekniska universitet. Och förra året, då nu här 2018 i vintras så var jag faktiskt på de här minikurserna och det var det som faktiskt gjorde att jag kände att Nej, men jag ska nog plugga på LTU. Att eh, komma dit och bli så varmt välkomnad av studentambassadörer som jag och Mosa är nu, att eh, träffa andra studenter som inte ens är studentambassadörer som är intresserade och är glada över att man är där. Det gjorde verkligen att man kände så här. En, även fast man inte gick det så kände man sig som en del av gemenskapen som fanns där. Och jag hade egentligen tänkt att jag skulle plugga till exempel statsvetenskap eller sociologi eller psykologi. Men jag träffade en studentambassadör där som nästan i princip övertalade mig till att läsa till ämneslärare. Och det är typ det bästa valet jag någonsin gjort i hela mitt liv känner jag nu. Eh, så kurser är någonting som jag verkligen rekommenderar om man är osäker på hur studentlivet ser ut och hur man pluggar på universitet och vad man vill läsa för program. Och vi som studentambassadörer är här för att hjälpa er till att välja det ni vill ha. Vi är här för att ni ska må bra, för att ni ska komma in i den utbildningen ni vill. Och samtidigt för att vi tycker att LTU är det bästa universitetet och därför vill, ni att, vill vi att vill ni ska komma med. Ja, och sen kan ni också besöka oss här. Vi står på Monter c 1316 Vi har en jätterolig sömaskin som man kan få titta på om man vill. Vi står här alla dagar och hela dagarna och då kan man träffa studenter från Eh, från flera av våra utbildningar. Då, då vi har ganska spridd skara som är här idag, eh, vilket är otroligt lärorikt och givande. Eh, vill man veta mer så kan man kontakta oss. LTU.se besök oss och här kan man hitta då information och kontaktformulär. Och känner man sig osäker på det här så kan man komma till oss i monten så hjälper vi er att visa vart kontaktformulären finns eh, så kan ni skriva in om ni har någon speciell fråga som vi inte kan svara på direkt. Och Det är även där som ni ansöker för eh, student för en dag och för eh, minikurserna. minikurserna. Precis. Nu ska vi visa en liten film om LTU. Men den visas inte. Nu kommer tekniken. Ja, titta, så där kan man göra. Nu kör vi. Ut härifrån också. Så och med det så vill vi faktiskt tacka för oss. Så tack så jättemycket för att ni har lyssnat och har ni några frågor så får ni jättegärna ställa dem. Det är bara att komma fram hit eller så är det bara att komma till våran monter senare. Så ni är väldigt välkomna. Tack så jättemycket!